Riktigt bra. 6 sekunder på skottklockan. Rönnqvist ska se om han går utanför trepoängslinjen igen här. Nej, nu väljer de en annan variant. Dominic Robb. Peterson också mot Rönnqvist. Ja, han får svårt att få komma fram där. Men hittar ju Dougie. Dominic Robb. 11 poäng. För den mycket sympatiska amerikanen. Rönnqvist med strax bara 1,5 minut kvar. Rönnqvist har säsongen tredje kväll, men han får reda in i spel här. Treåringen. Rönnqvist då. Rönnqvist skulle klara av perioden. Rönnqvist mot Larsson.